Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det var väldigt länge sedan vi gjorde en hide and seek på denna kanalen. Och därför ska vi i dagens video göra en hide and seek. Och det är en tittare som heter Nuki som har byggt denna mappen. Det var samma kille som byggde IKEA hide and seek. Och denna gången så är det en av mina favoritfilmer sen jag var mindre, Kalle och chokladfabriken. Jag har nu sett denna filmen alltså 100 gånger. Det har alltid varit en favorit för mig och askul att spela denna mappen. Jag hoppas ni också kommer gilla Hide and Seek. Vill ni se fler Hide and Seeks, andra roliga maps sådana här vi kan köra, tumma upp klippet och subscriba jättegärna. Och sen får ni jättegärna använda min supporta creator-kod för det stöttar mig väldigt mycket. Hashtag ad. Så hörs vi i nästa video. Ha det fett. Hej. Och ska inte göra några vapen? Har inte jag några vapen, Nuki? Där. Och vem ska hålla i jacken? Ja, du kör vi. Nuki 1337 har i alla fall gjort den här mappen. Shoutout till honom. Ja, ni får säga till när ni är redo. Jag står här och väntar. Ni kan ta god tid på er att hitta ställe. Så detta är, jag vet inte om jag sa det, men detta är i alla fall Kalle och chokladfabriken. Allihopa där ute. Och där har vi, kolla, det ryker till och med dem. Jag kanske ska ta och höja mina settings lite. Textures to high. Eller? Klarar jag det? Klarar min dator där utan att den kraschar? Märkte man ens någon skillnad? Kolla, det är här de bor. Om ni har sett Kalle och chokladfabriken så är det ju en som heter Kalle. De går till chokladfabriken och Kalle bor ju här. Finns det någon som heter Kalle här? Ja, är ni redo? Nej. Är ni redo? Ja. Är alla klara? Nej, jag är inte redo. Ja. Nej, det väntar vi lite till då. Han som har byggt mappen, Nuki, har du också gömt dig? Ja. Oh my god. Vill ni vinna så följ efter honom för det är, han vet det bästa gömstället. Då okay. Kommer man inte kunna vinna om man gömmer sig med. Om man gömmer sig med han kommer man inte kunna vinna. Jo då. Eftersom då kommer det vara två kvar. Ja, det är sant. Är ni redo? Ja. Nu får ni stå stilla då. Jag ska bara gå och kolla här på alla lastbilar. Det här är alltså lastbilarna som kör in godiset. Är det smart? Det här är de bara ångmaskiner. Man får gömma sig i det här där dockorna är och så vidare. Okej, nu ska vi kolla här. Här kommer vi in i alla fall. Och detta är ju... Det här är liksom elddockor. By the way, jag har ju låtsats vara staty i Megamall. Och då stod jag som en sån typ. Alltså, vad jag kommer ihåg av IKEA. Var det massa gömställen i den? Såna liksom luriga gömställen. Nej, det var det inte. Det var massa, men det var inte så många bra. Då kanske det är asbra här på denna. Den första jag hittar är ju... Det är svårt, jag är jättebra. Mm-hmm. För att det är väldigt enkelt att kolla igenom alla. Här har vi ingången. Alltså jag hör någon springa runt här. Eller är det buggat kanske? Alltså jag har ju sett den här Kalle chokladfabriksfilmen 100 gånger. Och detta här är ju... där han dör, vad heter han? Vem är det som dör först i Kalle? Han som äter mycket godis. Ja, just det. Han är drunknad i chokladen. Han säger så här i filmen. Vill du ha choklad? Och så säger han ja. Och så svarar han. Du skulle du tagit med dig det? Eller ingen som kommer ihåg det. Här vill första i alla fall. Volvo-gubben. Åh, kolla här är umpa-lumpierna. Umpa-lumpierna. Är det ingen som vet vilka de är? Det är de små som dansar och sjunger. Kolla, fan vad coolt. Bam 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 bam. Det kan vara roligt där ändå. Bam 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 bam. Jaha. Så var det han då, han August. Eller han är i vattnet och drunknade. Och sen så blir han uppsugen av en maskin. Ja, en chokladmaskin som går från en stor chokladsjö. Ja, vi har en stinku. Well played. Alltså, jag har sett Kalle chokladfabriken nu 100 gånger. Ja, det är samma här. Det här är ju en tävling. Ni vill ju överleva så länge som möjligt. Kommer jag upp här eller vad är detta?
Nej, vi går vidare. Här är... Åh, där är en! Oh my god, nooben. Alltså vad coolt. Ska jag med få åka i den här båten ner för det vattenfallet sen? Så de gör i filmen. Nej, jag tror jag hittar ett bra gömställe. Drömmen alltså. Jaha, ska jag gå vidare till steg två då? Ja. Alltså det finns ju olika steg. Hur kom ni till de andra stegen? Va? Hur menar du? Ja, men jag tänker så här, i Kalle chokladfabriken så är det ju liksom olika banor som de dör i. En dör på varje bana. De har bara byggt en. Ja. Jaha, bor du så alla 15 personer gömmer sig i denna hallen? Ja, I guess. Ja. Nej. Jag har hittat två eller tre. Det är jättebra gömställen ändå. Jag vet att det är helt okej. Kolla nu här, nu hittar jag en gång här. Det är väldigt ganska bra ställe som jag är på. Okej, så att detta är liksom... Det finns ju bra, men när man tänker efter så är de enkla att hitta. Ah, här. Det hittar ska jag. För efter ett tag så kommer man hitta och det kommer ju säkert vara något gömställe som inte är så bra. Men alltså här kommer ju alla sitta tror jag. Ja, oh, här har vi hela bunten sitter här. Här riftet var en. Ante. Men va? Hur många är kvar? 12? Anton. Streamen. YouTube, har ni hittat någon som jag... Nä. Har ni sett någon som jag missat? Ja. Här har vi en. Anonymous. Har jag missat någon som ni har sett? Utan att avslöja. Utan att avslöja. Ingen spoil. Mad Cat har ju värst upp här stället. Mhm. Va? Oh! Okej, okay. Eddie, har vi där? This is my secret cave. Do tell anyone else. Don't tell anyone else. Okej, okay, så det finns såna här hemliga candy. Det finns såna här hemliga... Var det han jag hade missat? Jag har sett en. Okej. Nej, vi får gå tillbaka här. Happy birthday. Ah, okej. Okay. Så de här är... Man kan gå igenom de här. Samma ställe hela tiden. Man kan gå igenom de här så att jag kan ju... Okej, okay, I get it. De kan ju faktiskt sitta i en sån här jäkel. Jag har sett en, men va? Alltså jag är helt totally blind. Det bästa är om någon hade suttit som en staty typ i en båt. Ah! Okej! Okay. Där har vi hem... Okej. Okay. Nej, vad händer nu? Jag är fast här inne. Nej, är det någon hemlig gång eller vadå? Jag tänker ju mig att alla sitter gömda här nu. Eller? Är det bara jag som hittade den? Det är hoppet. Var jag den enda på hela servern som hittade det? Skojar ni? Eller finns här någon hemlig gång eller vadå? Vadå? Ni som är med här, varför var det ingen som hoppade upp i vattenfallet? Ingen såg det istället. Jag märkte inte. Nej, inte heller. Okej. Det bara blir typ inga som gömmer sig. Alla gömmer sig typ där nere. Ingen spoil. Nej, jag fattar inte vad gömmer alla sig. Jag fattar inte hur det kan vara 10 kvar. Det är helt... Men det är väldigt mycket detaljer. Det är, därför är det väldigt svårt. Isabel, kolla. Kalle chokladfabriken. Här är den sik. Det är umpa lumpio. Ska man komma upp i det? Ja, ah. Ah, nu har jag hittat något. Så. Det känns som någon borde vara inne. Men alltså seriöst. Hallå. Seriously? Hur kan det vara 10 pass kvar?
Skojar ni? Vad är det här? Jag fattar inte. Vet du vad det roliga är? Att hittar jag liksom en så här. Det finns ju någon secret gång här. Det finns någon sån här hemlig gång. Och så fort jag hittat den så lär jag hitta hundratals spelare. Det är som alla sitter i en sån. Såna hemliga gångar typ. Ja, men det här börjar bli sjukt. Här trillar man ner. Och där har jag redan varit. Nej, okej, jag ska bara kolla ett träd och sånt. Här! Wow, jag trodde verkligen jag hade hittat. Nej, jag behöver snart ta hjälp på VR-streamen. Faktiskt. Jag fattar inte. Jag känner mig helt ärligt nu. Är det någon som har sett någon gömma sig? Utan att säga var de är. Är det någon som har sett någon? Nu ska vi kolla här först. Och kolla här. Där sitter en gubbe i det trädet. Här, okej. Okay. Här lär någon vara, eller hur? Där har vi en. Så ja. Det var första killen på typ en kvart. Let's go. Jag trodde du typ skulle hitta mig först. Ja, det tog väldigt lång tid. Jag hittar inte något. Det är ju 9 kvar. Det är ju helt sjukt. Sitter alla uppe? Jag vet ju att man ska komma upp där på något sätt. Men sitter alla 9 där uppe? Okej, hur fan ska jag komma upp? Ja, där har vi den. Okej, här lär jag hitta några. Där har vi Esvon. Och Raider. Boom. Så ja. Och sen... När man hittar ett ställe så kan man alltid hitta ett till. Nu är det 7 kvar. Mhm. Okej. Okay. Allihopa nu som kollar på detta. Jag behöver er hjälp. Var har jag missat någon? Jag behöver tips. Ut ni som är med och spelar som spektitare får inte säga något. Nej, jag behöver tips nu allihopa. Tips. Var kan jag hitta folk? Jag springer runt här nu jättelänge. Jag hittar inga. Det ska vara 7 kvar. Finns det någon hemlig gång in i något träd eller något? Jag som har gått på samma ställe om och om och om och om igen. Ah, 6 kvar. Okej, 6 kvar. Men ändå liksom 6 kvar. Okej, jag fattar inte hur han har inte kunnat hitta mig och Noel än. Vad då? Är ni på något bra ställe? Ja, ganska. Men du fattar inte, jag har inte kunnat... Här kommer alla vara. Där har vi Anonymous. Vem var det då? Det var ju någon random. 5 kvar. Alltså den som vinner detta är ju King. Träd vid vattenfall. Träd. Är det någon i trädet? Alltså det känns ju som någon måste sitta i något träd någonstans. Jag ska faktiskt kolla upp i varenda träd nu. Och jag tror säkert att någon sitter i något sånt här äpple med. Helt ärligt. Här har jag redan varit, okej. Okay. Här borde man kunna hoppa upp i träd, eller? Nej, kanske inte. Hjälp mig streamen, ser ni någon som säger till? Jag behöver allas hjälp nu. Förutom ni som spectator någon i gamet. Vad är du där då? Peely. Oh, you thought I was a player. I'm Peely. Lol. Lol, lol, lol. Vid vattnet under gräset. Ja, men det har jag redan kollat. Under så igen. Ja, men alltså, är någon här i början eller vadå? Nej, jag vet vad han är. För han som byggde mappen, han sa att man fick vara vid dockorna. Alltså lär han vara här någonstans. Så ja. Jag tror faktiskt han är här. Nej. Nej, okej. Okay. Vadå, var det någon som var... Vad sa ni nu? Var såg ni någon?
Här har jag varit. Jag vet inte om det var det du menade. Bron. Alltså, vad fan. Hur kan det vara 5 kvar på denna mappen? Jag fattar inte. Nu är vi här vid bron. Nu kommer in där då. Där är något. Det är sjukt alltså. Vad är detta då? Detta måste väl vara någonting. Någonting man kan hoppa upp på. Någon jultomte här som är någon sån här bounce pad. Nej, streamen, hjälp mig nu. Det måste väl vara något där uppe. Eller vadå? Är den bara där så för skojs skull? Candy, candy, candy. Nej, jag får panik alltså. Här finns ju ingenting. Streamen, har ni inte hittat någon? Här är ju något block här som är helt psycho. Ser ni detta här? Det är ju någonting här. Eller? Är det bara jag som tycker det borde vara något? Jag är en äpple. Skämtar du? Jag har skjutit på alla äpplen som finns här. Varenda äpple har jag skjutit på. Under bron. Men här har jag ju varit. Har man kommit under här? Nej, jag behöver snart tips. Jag behöver tips var ni är. Jag kan inte hitta er alltså. Det är helt omöjligt. Jag tror det är någon så här hemliga grejer här någonstans. Thanks. Nej, det är inte prop hunt. Det är en hide and seek. Man kommer inte under bron alls. Här då kanske är något skit. Okej, jag behöver tips. Alla ni, så här gör vi. Alla ni som är kvar, ni får dansa. Ni måste dansa hela tiden. Det är 5 kvar. Men vad fan var du då? Alltså vadå? Jag försöker under denna bron 100 gånger. Nej, fy fan. Så många gånger har jag gått här vid denna bron och försökt gå under. Okej, 3 kvar. Ni måste fortfarande dansa. Ni måste dansa alla ni som är kvar. Än var vi i början. Men där var jag också och letade. Jag har ju varit 100 gånger. Okej, så det finns ju antagligen sån här hemlig gång här med då alltså, eller? Ni dansar väl? Ja. Det här var den längsta hide and seek ever. Varför hör jag ingen av er dansa? Ni ska ju dansa danser som har ljud. Du inte står och gör T-pose. Det här är någon. Okej, hör den. Skojar du? Ja, vadå, jag har ju väl skjutit på detta äpplet. Alltså jag måste ha skjutit på detta äpplet. Alltså ser ni på detta sen YouTube. Kolla om jag någon gång sköt på detta äpplet. Jag är helt hundra på att jag sköt på detta. Okej, 2 kvar. Ni dansar väl? Vilka är det som är kvar? Jag hör ingen. Har jag mutat er? Ja, och ni sitter här inne, eller hur? Här har jag med varit. Alltså, kolla nu. Här har vi de 2 sista. Ah, men nej. Alltså, vilken bullshit! Jag har varit här inne och kollat vid de här stenarna. Så är det en liten gång in här. Jaha, där har vi dem. Svetko och Anonymous. Ni är vinnarna. Så, EGVP. Äntligen!
Det tog 45 minuter att hitta alla. Men ja, well played. YouTube, ser ni detta på YouTube? Vill ni ha mer hide and seek, tumme upp. Och lämna gärna tumme upp. Och bra jobbat Nuki som byggde denna fantastiska mappen. Well played.